Jag tror du vinner som du har lite mer strength än vad jag har in-game då alltså. Ja, men det är nog ingen skillnad. Nej men tjenare! Idag ska vi spela lite extra GTA. Ja. Med Rassinalle. Ja, och tack för spektrumet. och Noah Björnen. Och ja. vi fortsätter med, vi stal en ambulans sist. Och nu tänkte vi fortsätta lite här med det här goda grejen. Ja, precis. Du köpte ju den här facilityn och så stal vi en ambulans. Precis. Mycket fint här. Som jag trodde aldrig att jag skulle kunna göra det så här kriminell. Nej. Det är snyggt jobbat. Vart är vi på väg? Du spär rätt in i glas. Oj. In här, tack. Vart är vi på väg? Du går där, ja. Här, ja. Jag kommer aldrig lära mig hitta i det här stället. Yes! I ska vi ta. Den är vi klar med. Nej, inte hela. Jag vet inte. Jag har setupen kvar. Ah, där ja. Den då. Launch mission. Mm. Intressant. Get into the ambulance. Men med vapen i handen kanske de gör. Okay, you're in your teams. Team 1 goes into the coroner's office to recover the data. Team 2 goes after the dead agent's transport chopper. An agency courier was murdered on the streets of Los Santos. Yes, jag sticker. Du är sirenen avstängd, Noah. Jag tror jag ska köra den här. Vilken då? Du ska ju inte med här va, Noah? Du ska inte med min. Den här bilen ser lite bra ut. Ja, ta den. Jag tar ambulansen. Utan sirener som susar i huvudet den här gången. Oj. Jag ska upp här. Ja, visst kör du för. Min är lite långsam i accelerationen. Åh jävlar. Men det finns gånger det, och det. Det kan vara bra att vara lite långsam också. Det är ju tung. Ja. Let's get. Det känns ju bra att en ambulans kör ihjäl folk. Ja. Det verkar ju normalt. Åh jävlar, vi har ett. Nej. Jag vill inte köra in i den där grejen. Tänker du ta någon genväg eller? Det ser lite ut som det. Jag bara råkar liksom köra upp där lite. Där är du. Det gick lite snabbt. Aha. Så på så vis. Så det går snabbare för mig som kör ultra långsamt än dig som kör snabbt men fel. Härligt. Åh. Oh. Nej, jag vill inte ha soppbilen. Och second thought, I don't en know. Ambulans och en sopbil. Skitkul. Ja. Inkompetenta idioter. Jag gillar min bil är så jävla kvaddad. Härligt. Det kommer säkert den här ambulansen vara sen med. Här gäller det motorbromsa fint. I nedförsbacken.
Alltså grejen är, man känner bättre hur bilen liksom rör sig på marken i en handkontroll. Ah, just det. Inte på keyboard. And that's why I hate keyboard. Låter intressant. Jag har en sån här red light runner. Antagligen du också. Vadå? Red light runner, du kör mot rött i trafikhuset. Jaha, ja. Jag skulle bara slått på sirenen så hade det varit lagligt med. Jävlar, eller? Vad ska du? Inget av det här är väl lagligt egentligen. Vad ska du? För du och jag är inte på väg till samma ställe. Jag har en, jag ska gå till LS County Coroners någonting. Ah, okej, okay. Ja, jag ska till Scouting Point. Jag vet inte riktigt vart det är. Trevligt. Akta dig bil. Man tackar, akta dig busshållplats. Akta dig busshållplats. Flytta på dig busshållplats, så att det är du vet hur jag ska. Jag har follow. Jag trodde jag skulle skjuta ner dem. Aj då. Jag klev ut i bilen. Nu jävlar måste jag skynda mig alltså. Är det inte här jag ska vara? Jag ska följa efter den här helikoptern. Vad är... Aha, enter. Jag går in i något ställe här nu. Ja, gör du så. Jag ska upp här någonstans. Go to cold storage. Yes, jag är paramedic. Okej. Låter bara. FIB. Han går vi förbi. Okej, jag gillar ställ. Vilken är det man får vapen på? Den är det. Det här känns gött. Search body. Ska jag bara känna på massa döda kroppar eller vad det är för konstiga kroppar här? Det känns ju härligt. Eller sjuka. Åh, de hade ju ingen. Nej, vi går korridor. Hej, jag är bara en helt vanlig sån här snubbe, ambulanssnubbe som bara går på promenad i ert sjukhus, om det är okej. Okay. Yes, härligt. Hej, FIB. Jag går förbi dig lite fint. Ja, stilig fluga du hade där. Gött, fint. Nej, fuck. Går det bara för dig? Nej, jag behöver skjuta på folk. Oj. De typ upptäckte mig lite. Jag bara går på så här trevlig förmiddagspromenad i ett sjukhus. Ja, det gjorde du, ja. Då har vi inga team lives kvar. Go to Connors office. Skulle jag inte upp här? Vad fan, jag skulle ju gå i det trapphuset. Skulle jag... Sådär nu jävlar, nu ser det riktigt ljust ut. Jag fattar inte vad jag ska göra. Jag ska skälla inte.